Hej allihopa, du tog tillbaka min video och idag så är jag med mig. Vi berättar vad vi ska gå i. Idag, berätta. Ska vi gå till skogs... Vi ska ge oss ut i skogen. Ja, det var någon som cyklade. Ja, det var det. Ja. Skogen. Du har snart sommarlov. Ja, nästa vecka. Ja, vi åker nästan på semester om en vecka. Nästan. Det är en... 10 dagar. Ja, 20 juli. Ja. Ja. Då är det bara 8 dagar. Ja. För oss är det 8 dagar kvar. Men den här videon uppe, det vet vi inte än hur långt det är kvar. Det får vi se. Det kommer svara den här videon uppe. Jag tror det är 3 dagar kvar till semestern. Den här videon uppe. Den kommer upp nu den 17 juli. Det är mycket förväg. Så får det vara. Jag säger inte vanligt så mycket. Ja, säg glad sommar. Du. Jag tror vi ska gå hit. Hit. Fortsätter vi. Skog, jag älskar att vara ute. Vad tycker du om att vara ute? Vad tycker du om att vara ute i skogen? Jag älskar att vara ute. Jag tycker det är mysigt. Så är det. Ni brukar inte få se på ute när jag är i skogen. Men mig har ni sett flera gånger. Ja. Ja. Och jag går mycket snabbare än min pappelipu. Mycket snabbare. Det är för att jag har längre ben. Ja. Ja. Här är en annan skogsväg. Ja, så är det. Det blåser lite. Så de är andra här. Jag tror vi ska gå hit. Men då fortsätter vi. Yes. Och där är du. Du har ingen jacka, men det har jag. Det blåser lite kallt i dag. Lite kallt blåser, men det gör ingenting för dig. Ja, jag har jackan för Ida, den där jackan. Ja. Sen har jag en keps. Ja. Vi kanske gick fel nu. Ja. Ja, men vi hittar nog rätt ändå. Ja, till slut. Ja, men då har vi gjort en liten skogspromenadvideo. Säger vi gilla. Kommentera. Prenumerera sig på... Ring. Sommarring. Eller notisklockan. Så missar ni aldrig nästa video. Och dela videon till de som gillar skogsvideo. Och all skog. Ja. Och natur. Glad sommar. Hej då. Hej då.